Tjena och välkomna till Kurbergs YouTube-kanal, ölkanalen för ölnördar. Jag ska köra Bryggmästarens. Jag körde den här tidigare, jag gav den 2,75. Det var helt okej. Nu ska jag köra Bryggmästarens Premium Gold. Den kommer in på 5,7%. Den kostar 17 kronor plus pant och så 18 spänn. Åbro ägt, så Åbro äger den. Den här är bäst före 11/12, så 11 december. Så den här är väldigt nybryggd. Skulle jag säga för 2 månader sedan. Nu är det februari då, så det här är väl 2,5 månad sedan. Jag har faktiskt gjort review på den här tidigare. Det var 2019, det var väldigt länge sedan. Jag gjorde den på flaska. Jag vet inte om jag gjorde review då. Jag höll inte på med reviews och så. Men jag gav den en 25 då i betyg. Jag har druckit en riktigt dunderöl idag. En tysk öl. Kanske inte ska säga vilken det är, men det var en tidigare avsnittet. Bayrauter Hell, en riktigt fet tysk premium deluxe enligt mig. Men nu kör vi, Bryggmästarens. Den kommer i flaskformat och burkformat. Vilken som är godast vet jag inte, det är vad du föredrar själv. Men jag tror nog flaska är najsare. Häll upp. Ser ju fin ut i glaset. Fräsch, fin. Inte så mycket bubblor, medelstora bubblor. Lätt kolsyrad. Nästan att det kan bli draft av det hela, kanske. Ja, men det här kan bli trevlig mouthfeel. Känns som att skumkronan håller på sticker iväg där. Men det är en fin öl. Ljus. Ser ut som en lager ska göra. Jag tycker bubblorna ser fint ut. Så jag kan tänka mig att den här kan vara en bra mouthfeel, kanske till och med crisp. Bra mouthfeel överlag. Lite som Pripps blån där. Vi tar och doftar. Ja, men doftar lite åt det tyska pilsnerhållet. Men ändå man känner den är svensk. Den här svenska ölen är lite kallare. Lite mera tillverkad i metall liksom, med järn liksom, järnåldern. Alltså den doftar ändå lite friskt, maltigt, knäckebröd, honung, ljusbröd. Dyker in, skål. Intressant. Jävligt intressant. Bryggmässans Premium Gold. 5,7%. Jag drack tidigare den här. 2,75 gav jag den i betyg. Ekologiska råvaror. Dittan och dattan. Det märkliga var att den här kostade en 50-öring mindre. Ekologiskt brukar kosta lite mer. Jag kan se redan här direkt att Premium Golden är godare. Det är den definitivt. Den ekologiska, den smakade den här Åbro över det hela. Den här däremot, den smakar rent, mild, rund smak. Har en angenäm, trevlig. Jag skulle ändå vilja säga att bäskan är låg. Det är den. Det är mycket malt här, men bäskan gör sig bra och hörd på ett bra sätt. Så att den blir väldigt trevlig att dricka. Den här var faktiskt bra. Den här var bra. Jag har gett den en 25 i betyg tidigare. Bra skumkrona. Den här var bättre än vad jag minns den, definitivt. Men det kan det vara så att jag har jämfört också väldigt mycket dussinlager. Sådana här lager man kan köpa 25 stycken av eller 24 stycken av. Frågan är den här fulager? Jag måste fråga dig, är det här fulager? Jag vet det fan alltså längre om det ska vara fulager. Är Pripsblå en fulager? För att den kostar ju 2 kronor mindre.
Är det en ful lager? Det här är ju Åbro som brygger, så egentligen borde det vara ful lager. Men Åbro brygger ju ändå andra öl ännu billigare. Så att, ja, vad tycker du? Är det ful lager eller bara dussinöl? Jag tycker att den här, den smakar inte ful lager den här. Den här smakar lite mer som en bättre, eller en, inte bättre, men en sämre tysk Bayernöl, liksom kanske en Löwenbräu eller någonting, lite åt det hållet. Jag tycker att det här inte är alls dåligt. Det här, den smakar bra. Den har den här krispiga, fräscha, man känner att de har haft bra råvaror i den här. Till skillnad mot den ekologiska, så känner jag att den ekologiska hade, visst det var ekologiskt, men jag tror att den ekologiskt är så dyrt, så jag tror inte de kan välja riktigt hur bra råvarorna ska vara. De blir ju inte det. Medan den här är oekologiska, smakar mycket bättre. Och den har lite mer draftkänsla i smaken. Mindre kolsyra, men ändå kolsyrad nog att den ska få en mycket trevlig mouthfeel. Törstsläckande egenskap. Lite gräsig, lite höig. Den har lite av den här... ja, ni vet, typiska maltsötman som finns i alla de här ölen. Men jag tycker det är gott. Den här är, den är fin. Den har en så här väldigt brödig smak. Jag måste säga att jag tycker mer och mer om den för varje klunk jag tar. Jätteintressant. Det här var någon helt otippat för mig. Kan vara också att den är så himla nyproducerad. Den är bara 2 månader från att de tappade den här i burk. Så att det kan ha en avgörande roll. Även om lager är inte känslig för att åldras alls. Så som en Napa eller en Hazy IPA eller en Double Dried Hopped Hazy IPA såklart. Det här påminner mig om Pripps Blån. Det känns som att den här är bättre än Pripps Blån. Så att jag kommer sätta ett betyg här. Det här är lagerkategorin, så att ni vet. Det blir svårt att sätta betyg nu riktigt. Jag är på typ som Pripps Blå. Tycker den är trevlig den här. Är den bättre än Karlo Vako från Kroatien som är Heineken ägt? Bättre och bättre. Det är lite, så, lite två olika, för att den här är lite... mera smak än Karlo Vako. Karlo Vako är mer light och crisp och bara easy going. Men ändå, de påminner om varandra mycket. Jag vill ändå säga att den här inte alls dålig alls. Jag är på 3,25, nästan 3,5 faktiskt. Jättebra mouthfeel, trevlig och så. Kommer den upp till en 3,5? Den skulle kunna göra det. Varför kommer inte jag riktigt upp dit? Nej, men jag gör inte det riktigt. Den är som en pilsner. Den har en bäska som är som en pilsner. Men den är lite låg. Gärna lite. Bara en gnutta högre bäska på den här. Så hade jag nog... Men den är inte dålig. Den är ren i smaken. Jag är nästan på 3,5. Jag kanske ger den 3,5. Då betyder det att den här får bättre än Pripps Blån. Är den bättre än Pripps Blån? Jag tror att den här är bättre än Pripps Blån. Jag säger att bryggmästaren är bättre än Pripps Blån. Den här kommer in dock på 5,7. Pripps Blån är på 5%. Så det är lite fusk. Den här har lite övertag. Den har alltså lite högre procent. Det betyder att den får ut lite mer smak. Men samtidigt har de fått till den här jävligt bra hög drinkability. Alkoholsmaken är inte alls där. Så alltså är den här... jävligt bra, men jag tar det i åtanke också, så att man måste ju ändå jämföra Pripps Blå med andra 5-procentiga öl sådär, som man tänker på det. Men oftast en 5,7%, då måste den vara bättre, bli bättre, och det gör den här. Den här fyller ut rocken, den fyller ut liksom, och den visar att den här skulle kunna göra en 5-procentig öl som smakar lika bra. Det här är nog Åbros bästa öl måste jag säga, eftersom att det är Åbro som brygger den här. Jag ger den här 3,5, så ett välgodkänt för den här. 3,5, det är välgodkänt. Det är inte illa, så det är tysk kvalitet det här. Bra öl, måste jag säga. Åbros bästa öl hittills. Om inte man tycker om Abro.
jag tycker om A-Bro också, så att man ska inte glömma bort den. Den är också lite så här jippo-grej, men jag tycker ändå den är nice. Jag kör på det, 3,5 utav 5. Fan, den fick jävligt högt i betyg. Det är Falcon-exportnivån alltså. Men för att vara det det är, så är den nice. Men jag har gett Falcon-export 3,5 i betyg. Men det är i alla fall i lagerkategorin. Vi kör på det, 3,5. Ni som gillar Heineken och Carlsberg, ni kommer gilla den här också. Vi ses. Väl godkänt. Hej då. Som Pripsblå. Det är som Pripsblå fast trevligare eftersmak. En liten starkare alternativ med stor bäska och en tydlig prägel av humlearom.